Jag tycker vi tar och kör ett lite mer kodexempel på hur det kan funka det här med Object Oriented CSS. Jag har en sida här och det jag vill är att vänster delen här det ska vara en Sidebar till vänster. Det ska inte ha några punkter eller någonting än. Den här delen ska vara en Sidebar på högersidan. Den ska heller inte ha några punkter. Och sen så vill jag ha en fotosektion under det där. Jag har förberett lite grann genom att skriva in det mesta av HTML-koden. Här finns dock inga som helst klasser på det här. Så jag tänkte vi skulle ta och använda OOCSS för att få det här att flyga på det sättet som jag vill. Object Oriented CSS handlar i hög utsträckning om att göra små helperklasser i CSS. Och kasta på de helperklasserna där de behövs. Vi börjar från början med den första sidbaren som är precis som du anar en Sidebar. Den här sidbaren ska flota till vänster så det jag gör är att jag tar och skriver en Skriver rätt till att börja med. Jag skriver en klass som definierar att det här är en Sidebar, att den ska flota till vänster. Den andra kan vi ta i även den. Det ska vara en Sidebar, den ska flota till höger. Eh, sen så vet jag ju att eh, det är, jag skulle gärna vilja att den här högercentreras också så vi kan väl göra oss en liten helperklass som vi kallar för Align Right på det där sättet. Okej, vi har tre stycken länkar här och alla länkarna ska ju vara ganska så lika så alla dessa tilldelar jag klassen Link Content. Kopierar det där för alla de där är link Content. Så jag pastar in link content på de här allihopa. Eh, faktum är att eh, saker och ting som finns här nere också är link content. Så jag tar och eh, klistrar in även på de där. Så själva UL-listan då. Vad är det som är specifikt för den? Ja, den ska ju inte ha punkter och sådär så låt oss säga att vi gör oss en klass som vi kallar för list bear. Sen så vill jag under varje punkt vill jag ha en liten underline också så vi kan väl säga att vi gör oss en klass som heter list underlined. Sådär. Nu tycker jag den där börjar se färdig ut. Vi kan väl ta och kika på nästa länklista. Nästa länklista det är precis samma. Även den här som flotar till höger ska vara utan punkter och så vidare. Så exakt samma klasser kan vi klistra på även den där. Så. Nu har vi nog tagit och gjort det mesta vi behöver vad det gäller våra två sidebars. Så vi kan väl ta och kika på foten. Eh, I foten så vill jag berätta först och främst att det här är en footer Som bekant så använder jag inte taggen utan jag använder klasser för att göra allting. Eftersom saker och ting ovanför håller på att flota och den här foten ska ta upp hela bredden så får vi väl helt enkelt vara vänliga och klera det där först. Listan som är här nere ska vara på liknande sätt som de andra listorna här uppe. Även de ska vara Underlined och bared så vi kan väl helt enkelt kopiera det som vi berättade på den där listan. Även de här sakerna är länkkonten så jag tar och klistrar in även de där grejerna. Nu börjar den här HTML-filen bli färdig och jag har kastat på alla klasser som behövs för det där. Jag tycker det börjar bli dags att hoppa in i stilmallen och stila till det här. Jag har skrivit lite stilmall som har att göra med, vad ska vi säga, grundsaker, lite fonter och lite storlekar på typsnitt och sånt där. Men jag tycker det börjar bli dags att lägga på alla dessa Definitioner på klasser som vi hade. Vi hade någonting som vi kallade för float left. Och vad ska då vara i float left om inte helt enkelt float och left. Jag hade en float right. Vi kan väl kopiera lite grann här. Float right ska helt enkelt floata saker till höger. Float right och eh, klassen ska ju också heta Float right. Vad hade vi mer för saker? Vi skulle ha en som clearade floatarna. Vi kan väl ta och eh, skriva den. Float clear. Och eh, det den ska göra då är att helt enkelt köra clear colon both. Så där. Här har vi börjat att definiera lite saker. Vi tar väl och fortsätter. Det fanns ju några klasser till som vi hade. Vi hade en klass som alignade saker till höger. Den hette Align right om jag inte minns helt fel. Och vad ska då Align right göra om helt enkelt inte bara text align right. Vidare så hade vi en footer. om jag inte minns fel. Ibland kan vara bra att alltabba och vad vill jag ha på foten? Jag vill ha lite padding upp till, säg vi. Tre rems i padding upp till på foten. Vad hade vi mer för saker? Vi hade någonting som hette Sidebar. Och vad ska då gälla för Sidebaren? Ja, vi kan väl sätta en, bara för att skoja till det, sätta en bredd på Sidebaren. Eh, någonting får vi ha. Vi hade ju någonting som vi kallade för list bear. Nu får vi kika tillbaka här. Nu börjar mitt minne yta. Vi hade list bear, list underline och eh, link content och så vidare. De där får vi ta och eh, skriva till också. List bear kan vi börja med. Vad vill jag att listbär ska göra? Jo, det som var tanken med listbär är att vi inte ska ha några punkter och heller ingen marginal. Så vi tar väl och drar till med lite noll marginal och nollpadding på den där. Och så säger vi att list style ska vara none för att få bort punkterna. Vi hade någonting som vi kallade för list underlined. List underlined. Och, eh, vad ska då list underlined göra? Hör och häpna. Den ska helt enkelt göra saker och ting underlined. För LE-elementen som vi pratar på där. Så Jag vill ha en rem och noll. Så lite margin på den där. Jag vill ha lite padding på botten. Låt oss säga att vi drar till med en halv rem i padding på botten på den där. Och sen så vill jag ha lite border på det hela. Border. Thin. Solid och eh, vi kan väl ta och ge den en liten gråton. CCC. Inte skrika CCC. Så <hör> där har vi lite saker som ska gälla för list underlined. Eh, efter det där så hade vi någonting som vi kallar för eh, Link Content. Link Content och eh, inte klink. Link content. Okej, okay, vad ska då gälla för Link content? Jo, det som finns i länkarna. Låt oss säga svart text och eh, inget underline så vi säger eh, eh, Color. Och så har vi en svart färg på det där och sen så vill vi ta bort den här underlinen så text Decoration och säger vi namn på den där för att ta bort linjen som vi har under. Sen så vill vi ha lite hover effekt på det här också. <hör> så link content. När hover effekten kommer på den där så vill jag att färgen ska förvandlas till. Vi säger light blue på den där. Så det vi har gjort nu är att vi har utgått ifrån vår på ett kod och sen så har vi kastat klasser på allting. Eh, vi lägger ofta flera klasser på samma sak och sedan i stilmallen så definierar vi upp korta och koncisa stilregler för det här. Vi hoppar till webbsidan och reloadar och kikar och eh, lite åt det där hållet tänkte jag mig att eh, det här skulle bli. Så på det sättet så kan vi då använda helt sonika ganska enkla metoder för att helt enkelt kasta på olika klasser på olika saker och lite på det där sättet tänkte jag mig att det skulle slut i se ut i slutändan. Tack!